Ola, kära goda vänner, välkommen till Muhammad Ali Karamis genomgång av matematik provpass 4, kvantitativdelen av högskoleprovet, oktober 2024. Första uppgiften handlar om problemlösning. Medelvärdet av de 5 talen 1, 2, 5, 7 och x är 7. Vad är x? Ja, för att beräkna medelvärdet ska vi addera alla tal och dividera med antal värden i gruppen. Och summan av de 4 tillgängliga talen är 15. Plussar vi med det femte som är x och delar med antalet som är 5. Då blir 7. För att förenkla ekvationen, vi ska gångra båda leden med 5. Och sen blir det 15 plus x. Vi skulle kunna hoppa över den här raden och direkt gå till 15 plus x lika med 35. Vi förenklar den här ekvationen genom att subtrahera båda leden med 15 och x blir 20. Man behöver inte redovisa de här. Det här är bara för att förstå hur man tänker när man löser uppgifter. Annars kan man säga att summan av de 4 talen är 15 och om man plussar med det okända femte talet så ska bli 35. Då kan man säga att talet är 20. Elsa samlar på klistermärken. Hon börjar med 10 klistermärken och ökar sin samling med 3 klistermärken varje dag. K är antalet klistermärken som Elsa har och T är antalet dagar som gått sedan hon började samla. Vilket svarsalternativ anger K som en funktion av T? Vi kortfattar texten med K av T lika med 10 klistermärken som ökar med 3 varje dag. Nu ska vi översätta det här texten till matematik. Och ett ökat betyder plus. Och sen varje dag är väl varje gånger och dag är T. Då ser vi att första alternativet är rätt. Vi kan också se hur förenkling av B och D svarsalternativen ser ut. Vilket värde har uttrycket som är division med bråk om x är lika med 2? Man kan lösa det antingen genom att förenkla det här uttrycket och sist ersätter x med 2 och får se vad svaret blir. Eller så kan man ersätta x med 2 och förenkla det. När vi ersätter x med 2 då har vi i täljaren 1 och i nämnaren har vi 2,5. Och sen ska vi förlänga det här blocket genom att multiplicera nämnare och täljare med 2 för att vi blir av med decimaltal i nämnare. Och svarsalternativ B är korrekt. A plus 2b lika med b. Vilket svarsalternativ motsvarar A minus b? Vi ska ändra på den här ekvationen så att vänsterledet ser ut som A minus b. Och för att göra det så kan vi subtrahera båda leden med 3b. Och då har vi A minus b lika med minus 2b
alternativ svar C är korrekt. Ett tåg startar från någon av stationerna P, Q, R eller S. När tåget stannar vid station T har det färdats i 6 timmar med medelhastigheten 90 km per timme. Från vilken station startade tåget? Vi ska beräkna först sträckans längd. Och det behöver vi kunna ta till as formel för SVT. Sträckan lika med velocity gånger T. Och velocity det är hastigheten förstås. Då kan vi säga att färdens längd är 540 kilometer. Och vi testar fram från P till T. Och adderar vi de två sträckornas längd så blir det 540 och som tur det är A-alternativet är korrekt, så kan vi gå vidare till nästa uppgift. Vilket av svarsalternativen är en punkt som ligger mellan de båda linjerna y lika med x plus 2 och y lika med x minus 2? Den rätta linjens ekvation är kx plus m. Och m är ett värde där y-axeln träffar grafen. För linjen x plus 2 är m-värdet 2. Vi utgår från punkten 2. Vi tittar på lösningen för den här ekvationen. Och det är 1. Eftersom koefficienten för x är 1. Det betyder att vi går ett steg åt höger från punkten 2 och ett steg uppåt. Så har vi hittat en annan punkt. Vi kan lokalisera några punkter till. Samma sak, ett steg åt höger och ett steg uppåt. Nu har vi 4 punkter. Vi drar ihop alla punkter och blir grafen till linjen y lika med x plus 2. Vi tittar på den andra linjen som är x minus 2. Det här är parallell med y lika med x plus 2 eftersom lösningen är detsamma. Och vi utgår ifrån punkten minus 2 där y-axeln träffar grafen. Och sen dra en rak linje parallell med x plus 2. Nu ska vi lägga punkterna i koordinaten och kolla vi var de ligger. Och det är punkt 2 som ligger mellan de linjerna. Alltså alternativ D som är korrekt. En kvadrat har lika stor area som en cirkel med radien 2 cm. Vilken sidlängd har kvadraten? Ja, area för kvadraten med sidorna S är lika med S upphöjt till 2. Och area till cirkeln är pi gånger radien upphöjt till 2. Vissa former ska ni kunna ta till för att ni har inte tillgång till formelsamling. Jag kommer att lägga upp en video där nödvändiga formler och information ska ni ha med i hjärnan på provet. Då ska vi se. Area för båda figurerna ska vara lika stora. Då är S upphöjt till 2 lika pi gånger radien upphöjt till 2. Vi ersätter radien med 2. Då har vi S upphöjt till 2 lika med 4 pi. Vi drar kvadratroten ur båda leden. Så blir S lika med 2 gånger roten ur P och då är B
alternativet som är korrekt. Vilket av svarsalternativen är lika med uttrycket? Ett uttryck med flera parenteser. Vi ska förenkla uttrycket, men först ska vi utveckla uttrycket. Och det innebär att skriva om uttrycket från faktorer till termer genom att multiplicera faktorerna framför varje parentes med alla termer i respektive parentes. Som den här skissen visar, då ska vi multiplicera in variabler i parenteser och även multiplicera de sista parenteserna med varandra. Vi vet att produkten av två tal med olika tecken är alltid negativ och produkten av två tal med lika tecken är alltid positiv. Och med detta så utvecklingen blir sådär, va. Nu ska vi förenkla det genom att ta bort alla termer som är motsatta. Och vi har AB som är kvar. Då svarsalternativ A som är korrekt. Vilket svarsalternativ är lika med uttrycket? Vi förenklar uttrycket genom att förkorta första blocket med 5. Och multiplicera in 2 i parentesen. Och sen förkorta blocket med 3. Då är alternativ C som är korrekt. Vilket alternativsvar är lika med uttrycket som är en produkt av två parenteser? Vi ska förenkla uttrycket, men för att göra det så behöver vi först utveckla det. Och det innebär att skriva om uttrycket från faktorer till termer genom att multiplicera parenteserna med varandra. Och då ska vi multiplicera båda termerna från första parentesen i de båda termerna i den andra parentesen. Vi vet att produkten av två tal med olika tecken är alltid negativ. Och samtidigt vet vi att roten ur 3 gånger roten ur 3 är lika med 3. Efter beräkningen så har vi svaret för uttrycket är 45. Och det är alternativ C som stämmer bra. Ett annat sätt att lösa den här uppgiften som är snabbare och enklare, och det är att bryta ur faktorn roten ur 3 ur uttrycket. Och det heter faktorisering också. Att faktorisera roten ur 3 från båda parenteserna och roten ur 3 gånger roten ur 3 är lika med 3. Så 3 gånger 5 gånger 3 är lika med 45. Vi ska lösa den här uppgiften med en metod som är ännu snabbare.
Och det är genom att förenkla parenteserna först. Och det kan vi se här att vi har 5 stycken kvadratroten av 3 i första parentesen och 3 stycken kvadratroten av 3 i den andra parentesen. Och vi vet att kvadratroten av 3 gånger kvadratroten av 3 motsvarar 3. Så svaret blir 45. Och här kan ni se att vi har löst samma uppgift på 3 olika metoder som är olika snabbt. Tillämpning av effektiva metoder är vägen till snabbare svar och därmed har ni tid över till uppgifter som ni behöver lägga längre tid. En geometriuppgift. Vilket värde har x i figuren som består av 2 rättvinkliga trianglar? Vi tillämpar Pythagoras-satsen som säger att kvadraten på hypotenusan är lika stor som summan av kvadraterna på kateterna. Alltså hypotenusan upphöjt till 2 i det här fallet blir 2x upphöjt till 2. Och tar vi ruten ur båda leden så enligt potensreglerna svaret blir ruten ur 2 gånger x. Det där var hypotenusan i det där gula triangel. Nu ska vi gå till det där gröna triangel och vi tillämpar samma sak här, Pythagoras-satsen. Och då blir efter förenklingen 3x upphöjt till 2 lika med 3. Sen dividerar vi båda leden med 3. Och x upphöjt till 2 lika med 1. Och därmed kvadrerar vi båda leden och x blir 1. Alternativ A är rätt svar. Vilket svarsalternativ är lika med 20% av 10 upphöjt till 10? Ja, 20% skriver man som decimal. Det blir 0,2 gånger 10 upphöjt till 10. Och istället för 10 upphöjt till 10 kan vi skriva 10 gånger 10 upphöjt till 9. Då blir det 2 gånger 10 upphöjt till 9 och B alternativ. Kvantitativa jämförelsefrågor. Kvantitet 1 är subtraktion av 2 block och kvantitet 2 också subtraktion av 2 block. Förenkla blocket genom att skapa gemensam nämnare och då svaret på första blocket är 1/6. Vi gör samma sak för det andra kvantitet. Efter förenklingen så har vi svaret 1/6. Och det är väl båda kvantiteter är lika stora. Och alternativt svar C. Kvantitet 1. Höjden i en triangel med basen 5 cm och arean 20 cm. Om vi skulle räkna arean för en triangel då är det basen gånger höjden delat på 2. Vi har arean. Vi har basen som är 5 cm och höjden är okänt. Så har vi här en ekvation. Vi ska lösa ut H. Och det gör vi genom att multiplicera både leden med 2. Och då har vi 5H lika med 40. Och H förstås är 8.
8. 8 gånger 5 är 40. Sen går vi till kvantitet 2 som handlar om en rektangel istället för triangel. Och rektangelarea förstås basen gånger höjden. Höjden är okänd och arean är 17 kvadratcentimeter. Vi förkortar båda leden med 2 och höjden blir 8,5. Då har vi alternativ 2 som är korrekt. En ekvation med x i båda leden. Vi ska förenkla det. Och det kan man göra på olika sätt. Ett sätt att först bli av med 2,8 genom att subtrahera båda leden med 2,8. Och sen därefter ska vi bli av med 5x från högersidan genom att subtrahera båda leden med 5x. Efter förenklingen så har vi minus 4x lika med minus 8,8. Vi kan bortse från negativa tecknen på båda sidor. Och sen dividerar vi på båda sidor med 4. Så x blir 2,2. Och då är alternativ 1 som är rätt svar. Det går att lösa den här uppgiften genom att tänka annorlunda. Och det är att man flyttar alla okända termer på högersidan i det här fallet och flyttar talen till vänstersidan. Och när man gör det så man byter helt enkelt bara tecknet. Från minus till plus och från plus till minus. Och efter förenklingen blir 4x lika med 8,8. Dividerar man båda sidor med 4 då svaret är 2,2. Och då är alternativ A som är rätt. Ska vi jämföra de två kvantiteter. 125% av 4. Ja, hur mycket är det? Man kan tänka så här att man skriver procent som decimaltal och sen multiplicerar. När vi säger av betyder gånger. Så 1,25 gånger 4 och då blir det 5. Man kan tänka att man har väl inte tillgång till miniräknare. Man kan ta 4 gånger 1 är 4 och 4 gånger 0,25 är 1. 4 och 1 är 5. Sen 80% av 6 är samma sak som 0,8 gånger 6. Och det är väl 6 gånger 8 är 48. Sen har vi en decimal, då blir det 4,8. Här kan man jämföra och då ser man att kvantitet 1 är större än kvantitet 2. Man skulle också säga så här att 125% av 4 är lika med 100% av 4 plus 25% av 4. Och 80% kan man säga det är 100% minus 20%. Och 100% av 6 är väl 6. Och sen 20% av 6 är 1,2 för att 2 gånger 6 är 12. Sen har vi en decimal. Då blir det väl samma sak. Vi har en funktion och vi ska först beräkna f av minus 2. Och det betyder att istället för x skriver man minus 2. När vi ersätter x med minus 2 och vi förenklar det här. Så där i första parentesen minus 2 på till 2 betyder minus 2 gånger minus 2. Så minus minus gånger minus, det är positivt plus. Här har vi minus gånger minus är positivt. Och sen blir 4 förstås. Och 2 gånger minus 2
då har vi den här regeln att multiplikation av olika termer blir negativ. Så svaret är minus 2. Vi ska beräkna f av 0. Alltså ersätter vi x med nollan. Så blir det väl. 0 upphöjt till 2 är 0. Och sen 2 gånger 0 är 0. Då svaret är minus 2. Och då båda kvantiteter är lika stora. En uppgift om potenser. Här behöver vi ha potensreglerna. Och det har ni inte tillgång till de här reglerna, utan ni ska kunna de här reglerna. Vi tillämpar den här regeln. När ni har en parentes med potensform och sen ska upphöjas till ett annat tal, då skriver man basen, sen exponenterna multipliceras. Så gör vi. Vi skriver basen 47 och multiplicerar vi exponenterna. X delar på 2 och sen gånger 2 delar på 3 här som exponent. Och sen fortsätter vi förenkla den. När vi ser det här blocket, då har vi samma nämnare och täljare. De kan jämna ut varann. De försvinner. Så blir 47 upphöjt till x delat på 3. Lika med 47 upphöjt till y delat på 3. Baserna är samma. Då måste exponenterna vara detsamma. Och nu har vi en ekvation att lösa. Vi ser här nämnare är samma. Då måste täljarna också vara samma. Det vill säga att x lika med y. Så C alternativet är en geometrifråga. Vi ska beräkna vinklarna x och y. Tittar vi på den gulmarkerade triangel och vi tillämpar vinkelsumman av en trehörning som är 180 grader. Och då ser vi att 2x är lika med 60 grader. Därmed x är 30 grader. Det här är kvantitet 1. För att beräkna y, då tittar vi på hela triangel. Och vi tillämpar samma regel, alltså vinkelsumman av en triangel lika med 180 grader. Då vet vi att vinklarna x och y ska vara 40. För att 40 plus 100, då blir 180. Som y plus x är lika med 40 och samtidigt enligt uppgift 1 var det x lika med 30, så ska y vara 10 grader. Och då är alternativ 1 som är korrekt. Ja, en kombination av blockform och potensform. Vi ska förenkla första blocket. Och vi bryter potensen i täljaren. Och sen förkortar vi nämnare och täljare med a minus b. Svaret blir a minus b. Det andra kvantiteten ska vi skriva om. Och här gör vi samma sak vi gjorde för
täljare i föregående uppgift. Men för nämnaren, då ska vi multiplicera minus ettan innan parentes in i parentesen. Och enligt regel så har vi plus gånger minus här, då blir det minus. Och sen minus gånger minus blir positiv, där blir positiv b. Och här förkortar vi också båda nämnaren täljare med b minus a. Och svar blir b minus a. Det är väl motsatsen till kvantitet 1. Och då har vi inte information tillräckligt hur mycket, vilken är större än det andra. Det är beroende på värdena på a och b. Vi kör bil med en hastighet som ligger mellan 80 km per timme och 100 km per timme. Den tid det tar för Karin att köra 120 kilometer. Och den tid tar för Karin att köra 120 kilometer beroende på vilken hastighet den har. Vi har här två hastigheter. Det ena är 80, det andra är 100 kilometer per timme. Vi använder formel för sträcka som är lika med v, alltså velocity, hastigheten gånger tiden. För att räkna tiden då ska vi dividera sträckan på hastigheten. Vi tittar på 80 km per timme, då blir det 1,5 timmar som motsvarar 90 minuter. Och samma sak när det gäller 100 kilometer per timme, då blir det 12 delat på 10 som är 1,2 timmar och motsvarar 60 minuter plus 12 minuter är 72 minuter. Och det mellan de här, det är inte exakt hur mycket det är. Om vi skulle kolla på kvantitet som säger 85, ja, men information saknas för att säga om det ena är större eller lika med det andra. Medelvärdet av x och y är lika med 1. Vi tecknar ekvation för det. Medelvärdet av x och 4 är lika med y. Och det gör vi likadant. Sen ska vi förenkla ekvationerna. Vi kan multiplicera båda leden av första ekvationen med 2. Och sen stryker vi över 2 i nämnare och täljare. Och sen samma sak med andra ekvationen. Vi gångrar båda leden med 2. Och stryker över 2 i nämnare och täljaren. Så har vi ny förenklat ekvationssystem. X plus y lika med 2 och x plus 4 lika med 2y. I första ekvationen så har vi y lika med 2 minus x. Vi ersätter y med 2 minus x i den andra ekvationen och löser ekvationen. Vi multiplicerar 2 i parentesen. Och sen stryker över 4 från båda leden.
Det är samma. Ta bort vi 4 från båda leden så har vi x lika med minus 2x. Och plussar vi med 2x båda leden så har vi 3x lika med 0. Alltså x är lika med 0. Det vill säga kvantitet 1 är samma sak som kvantitet 2. En snabbare metod för att se den här uppgiften är att vi ersätter x med 0 i ekvationssystemet och kolla om vi har samma värde för i då. Vi ersätter x med 0 i första ekvationen. Då är y lika med 2. Vi ersätter x med 0 i den andra ekvationen. Och då ser vi att y är lika med 2. Så det stämmer väl. X är lika med 0. Alltså båda kvantiteterna är lika stora. Nu går vi till kvantitativa resonemang. Edvin har 3 enfärgade kulor, en röd, en svart och en vit, som alla är olika stora. Vilken färg har den största kullan? Om den vita kullan är mindre än den röda och den svarta kullan är varken störst eller minst. Så varken störst eller minst, det betyder att den ligger i mitten. Och den vita kullan är mindre än den röda, då blir den här ordningen och vi har tillräcklig information i punkt 1. Vi tittar på punkt 2. Den svarta kullan är mindre än den röda och den vita kullan är minst. Om den vita kullan är minst, och tittar vi på de andra, det står att den svarta kullan är mindre än den röda. Ja, men det här finns också tillräcklig information. Så svaret är D. Mario köper en halsduk, en jacka och en mössa. Hur mycket kostar Marios jacka? Halsduken kostar 1/10 av vad jackan kostar. 1/10 av jackan. Det här halsduken. Och då kan man säga att jackan är 10 gånger dyrare som halsduken. Mössan kostar 120 kronor. Vilket är 150%. Alltså 150% är 1,5 av halsduken. Så 1,5 gånger halsduken lika med 120. Då måste halsduken vara 80 kronor. För 80 gånger 1,5 blir 120. Så har vi tillräcklig information och ser hur mycket jackan kostar i punkt 1. Tittar vi på punkt 2. Och då säger halsduken och mössan kostar tillsammans 1/4 av vad jackan kostar. EH plus M är 1/4 av jackan. 1/4 är 0,25 av jackan. Och då jackan är en funktion av både halsduken och mössan. Man kan inte lösa det när man har 2 obekanta och en ekvation. Så här har vi inte information om halsduken och inte heller om mössan för att se hur mycket jackan kostar. Då räcker bara med ettans information. Tina har 2285 böcker, romaner och faktaböcker.
Var och en av böckerna står antingen i en bokhylla eller ligger i en låda i förrådet. Hur många av Tinas romaner står i en bokhylla? Om Tina har 1121 romaner, 2253 böcker står i en bokhylla. Ja, alltså hur många av 1121 romaner finns i bokhyllan som har 2253 böcker? Det vet vi inte. Det var det som vi ska ta reda på. Nej, den här informationen räcker inte. Sen Tina har 1164 faktaböcker. 32 böcker ligger i en låda i förrådet. Om det är 1164 faktaböcker, men då hur många av 1121 romaner finns i bokhyllan? Det vet man inte heller. Så svaren räcker inte i varken i det ena eller det andra, eller en kombination av dem. Agnes cyklar 2 kilometer längre än Eva. Hur långt cyklar Agnes? Om Agnes och Eva cyklar med samma medelhastighet. Vi ska komma ihåg sambandet mellan sträckan, hastighet och tiden. Alltså sträckan lika med hastigheten gånger tiden. Och sträckan som Agnes har cyklat är lika med hennes hastighet och tiden. Vi saknar information om både tiden och hastigheten. Då kan vi inte svara så långt på frågan. Vi tittar på punkt 2. Där står det Agnes cyklar i 20 minuter. Eva cyklar 3/5 av Agnes. Och då saknar vi här också information om vilken hastighet Agnes cyklar. Då kan vi inte svara heller på frågan så långt. Vi ska titta på en kombination av informationen som finns på punkt 1 och 2. Där står det att 3/5 av Agnes tid som var 20 minuter. Så kan vi räkna att Evas tid är 12 minuter. Vi har i punkt 1 hastigheten som Agnes cyklar och Agnes och Eva cyklar är samma. Då skriver vi att kvoten av sträckan och tiden som Agnes cyklar är samma som kvoten av sträckan och tiden som Eva har. Och vi skriver det här vidare. Och där ser vi att vi har en ekvation som har en obekant, och det är bara Agnes sträcka som saknas. Och vi kan lösa den för att vi har allt information enligt den här formeln. Då svaret är C. Det går att lösa uppgiften med hjälp av punkt 1 och 2. Vi har 3 udda deltal, x, y och z. Talen är olika och skillnaden mellan det största och det minsta talet är 4. Vad är summan av de 3 talen om x är lika med 19? Är x lika med 19 och vi antar att det är minsta, då det andra talet ska vara 4 mer än 19, vilket är 23.
Och det i mitten är 21. Ett utfall är den. Men det kan vara att 19 är det största. Då har vi 15 som det minsta och 17 ligger emellan. Eller kan det vara att 19 är ett tal, varken största eller minsta. Då kan vi se två tal, 21 och 17, som också har 4 som skillnad. Då har vi 3 utfall här, så det går inte att lösa uppgiften med A. Det är inte tillräcklig information på A. Vi tittar på om x är lika med 21 i punkt 2. Och då utgår vi från att 21 är den minsta talet. Då största blir 25 och mellan dem ligger 23. Ett annat fall är att 21 är största och då minsta är 17 och 19 mellan. Eller så 21 varken minsta eller största, och då tittar vi på två andra tal som har 4 som differens. Men hur som helst, vi har flera här utfall och det går inte att svara på frågan varken från punkt 1 eller 2 eller en kombination av dem. Lasse har 3 färgade askar, en grön, en rosa och en vit. I en av askarna ligger en guldring. De andra askarna är tomma. I vilken ask ligger guldringen? Om ringen ligger antingen i den gröna eller i den rosa asken. Av den rosa och den vita asken är det bara en som är tom. Räcker informationen för att svara på frågan? Ja, det räcker faktiskt. För att om det bara en är tom av den rosa och den vita, så kan den rosa inte vara tom. För att är den tom, då måste den vita också vara tom, vilket inte stämmer med uppgiften som säger det är bara en som är tom. Så utifrån den här informationen kan man svara på frågan. Vi ska titta på uppgift B-delen, alltså information om i punkt 2. Där står det av den gröna och den vita asken är det minst en som är tom. Av den gröna och den rosa asken är det högst en som är tom. Det vet vi inte. Det kan vi inte ta reda på i vilken ask ligger ringen. Det kan vi inte svara. Hur mycket fick Riksförbundet Hälsofrämjande i bidrag sammanlagt under den redovisade perioden? Ja, vi behöver addera alla talen och stämma med alternativsvaret. Men för att addera de här talen som är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tal så kräver det här tid. Vi ska göra det smidigare genom att summera n-talen istället. Och när vi summerar n-tal, då blir svaret 10. Alltså första siffran till höger ska vara 0. Och det betyder att vi utesluter A och D alternativen.
Sen ska vi titta på 10-tal. Summan av dem blir 280. Och 280 vi ser på C-alternativet. Hur stor andel av de beviljade bidragen 2015 gick till Friluftsfrämjandet? Då ska vi titta på kolumnen som har med 2015 och raden som har med Friluftsfrämjandet. Det handlar om andel. Andel är kvoten av delen och det hela. Vi har information om delen och även om det hela. 8600 delat på 18660. I och med miniräknare har vi inte tillgång till, så kan vi använda oss av överslagsräkning. Det betyder om vi sänker täljaren så ska vi sänka nämnaren. Eller tvärtom, om vi höjer det ena ska vi höja det andra också. Och närmaste talen för de här nämnare och täljare som man kan göra en huvudräkning är 8000 delat på 18 000. Stryker vi över nollorna, då har vi 8 delat på 18 och vi hittar närmaste alternativet 45% som är C-delen. Hur många av de redovisade åren gällde att summan av beviljade bidragen hade ökat jämfört med närmast föregående år? Tittar vi på det här fältet röd markerade och tittar vi på talen. Första talet till andra talet, den har ökat. Andra till tredje har ökat. Tredje till fjärde har också ökat, men sen sjunker. Och sen därmed därefter ökar och ökar och sen sjunker, så har vi totalt 1, 2, 3, 4, 5, 6 ökningar, alltså alternativ C som är. Utgå från Flemberget i närheten av Flenarna. Hur många fäbodar fanns inom en radie av 5 kilometer mätt från mittpunkten av Flemberget? Då ska vi markera Flemberget och fäbod. Vi ska markera fäbodar i närheten av Flemberg och sen ska vi mäta avstånd från berg till de där punkterna om det är i 5 kilometer räckvidd. Och vi tvekar om de där 2 sista prickarna är i 5 kilometer räckvidd. Då ska vi med hjälp av linjalen mäta det. Och där ser vi, ja, nej, men det var mindre än 5 kilometer. Det räknas in. Och sen det andra prickan också är kortare än 5 kilometer. Och totalt har vi 8 punkter här. Mora, Nusnäs och Norravika utgör hörnen i ett triangelformat område. Hur stor är detta område? Vi ska räkna arean för en triangel. För att göra det behöver vi ha längden på basen och på höjden. Och det finns inte mått på de där sidorna, men vi har en linjal att använda oss av
Och då ser vi att basens längd är ungefär 8 kilometer och höjdens längd är ungefär 6 kilometer. 8 gånger 6 delat på 2 är lika med 24. Och närmast är A-alternativet. Hur lång var den kortaste vägen från fäboden i Oratjärn till fäboden i Björka om man höll sig till ridstigar och boförsvägar? Ja, från fäboden till Björka, vi drar sträcka. Och sen ska vi mäta längden på sträckan. Och vi ska uppskatta hur långt de här två sträckorna är. Eftersom sträckorna är inte rak så ska vi ha lite högre än det linjalen visar. Uppskattningsvis så har vi en 12 och en 7 kilometer sträcka. Totalt blir det ungefär 19 utifrån våran uppskattning och närmast till det är alternativ D. Hur stor var konsumtionen av läskedrycker och mineralvatten 2010 jämfört med 1965? Vi drar två lodrätta linjer för 2 åren och kollar var de här linjerna går igenom grafen. Sen ska vi lokalisera 2 punkter och dividerar 2 punkterna med varann så blir det 3 gånger så stor och B-alternativet som stämmer. Vilket år konsumerades ungefär lika mycket stark öl som vin medan konsumtionen av spritdrycker var hälften så stor som vinkonsumtionen? Vi har 4 årtal och fokusera på. Vi drar lodrätta linjer där de går igenom graferna. För 1968 när vi kollar på hur mycket är värdena på stark öl, vin och spritdrycker, då ser vi att spritdrycker är inte hälften så stor som vin. Då utesluter vi alternativ A. 1972 öl inte lika mycket som vin. Då utesluter vi B-alternativet. Och sen tittar vi på 1978 och det spritkonsumtionen inte hälften av vinkonsumtionen. Och då är det alternativ D som stämmer. För att i det så ser vi att konsumtionen av stark öl är ganska lika mycket som vin. Och även konsumtion av spritdrycker är ungefär hälften så stor som vinkonsumtionen. Så alternativet D är rätt svar. För vilken av mjölkdryckerna förändrades konsumtionen med 80% om man jämför det sista registrerade året med det första? Det handlar om procentuell förändring som är kvoten av värdeförändringen och ursprungliga värdet. Vi tittar på grafen längst upp som är
standardmjölk. Och skillnaden mellan första värdet och sista registrerade värde är typ 95. Och det ursprungliga värdet är 150. Kvotet blir ungefär 80%. Och det där är svaret. Det. Om vi bara tittar snabbt på övriga grafer så kan vi se att kvoten av värdeförändringen och det ursprungliga värdet är inte i närheten av 80%. Det ena 200%, det andra är 90%, det tredje är 700%. Så det rätta svaret är väl. Studera Kalmar län med avseende på samtliga nyregistrerade bilars genomsnittliga koldioxidutsläpp. Hur mycket större var utsläppet i den kommun där det var som störst jämfört med den kommun där det var som minst? Och då ska vi markera Kalmar och med samtliga registrerade bilar. Det där gråmörkfältet ska vi titta på. Och där är högst 159 och lägst är 137 och skillnaden är 22 gram per kilometer. Vilket av nedanstående land uppfyller följande kriterier? Skillnaden mellan det genomsnittliga koldioxidutsläppet från samtliga nyregistrerade bilar och det genomsnittliga koldioxidutsläppet från nyregistrerade bensin- och dieselbilar var mindre än 20 gram per kilometer. Det här är en av kriterierna. I den kommun i landet som hade det högsta genomsnittliga utsläppet per registrerade bensin- och dieselbil låg värdet över 175 gram per kilometer. Och det är andra kriterier. Vi ska titta på 4 land utifrån alternativsvaren. Och 2 kriterier har vi. Snabbare att titta på det andra kriterium där det är över 175. För att första kriteriet ska vi göra skillnad mellan två värden. Så tittar vi på de koldioxidutsläppet som är gråmarkerade. Och sen ska vi titta på ändarna på de svarta linjerna som anger det genomsnittliga koldioxidutsläppet. Och vi färglägger toppen med röd markering. Och sen tittar vi, de här 3 första är under 175. Det enda som är över 175 är Hallandland. Så har vi svaret faktiskt. Och det är det alternativt svar som stämmer. Skulle vi titta på det första kriterium bara för en rolig skull så, och då kan vi se att 20 gram per kilometer är så här högt. Om vi tittar på de här sträckorna, det andra som är Östergötland, det här är över 20. Så det här uppfyller inte första kriterium. Men de 3 övriga uppfyller första kriterium då, och det enda som uppfyller båda kriterium är Hallandsland.
Anta att samtliga nyregistrerade bilar kör 1 kilometer. Hur stort blir det totala koldioxidutsläppet? Det totala koldioxidutsläppet är antal bilar gånger utsläppet per bil. Antal bilar hittar vi i det där högre diagrammet. Och det är 250 620. Sen ska vi titta på utsläppet per bil och det är den mörkgrå fälten vi tittar på. Staplarna, det är olika värde. Vi kan ta fram genomsnittet. Genomsnittet, alltså medelvärde för de här olika talen, är ungefär 150. Och multiplikationen av det här kan vi göra med hjälp av överslagsräkning. Tittar vi på alternativsvaren, där har vi ton som enhet och inte gram. Vi måste omvandla gram till ton. 1 ton är 1 miljon gram. Och 1 miljon har 6 nollor. I det här produkten av de två talen har vi 5 nollor. Vi kan stryka över 5 nollor och istället för den sjätte nollan så kan vi ha en decimal. Alltså 25 gånger 1,5 som blir väl 38 ton per kilometer. Och det är väl alternativet B som är korrekt. Då så, goda kära vänner. Vi säger adios till nästa videolektion.